sitter jag och övar på en låt från 1500-talet. Och det kan man ju undra, varför gör jag det? Jo, det är så här att jag ska medverka i en teaterföreställning som handlar om Gustav Vasa. Och det är ju 1500-tal. Och då tänker jag så här då att om du, precis som jag, tyckte att historielektionerna i skolan, det var väl bland det tråkigaste man kunde tänka sig. Då ska du gå på den här föreställningen. För jag kan lova dig att jag har lärt mig så mycket mer om Sveriges tidiga historia. Mycket mer än jag någonsin har lärt mig i skolan. Eller, ja. Och rent musikaliskt, vad blir det? Alltså det blir allt från filmmusik, det är alltså allt från 1500-tal till nutid. Hajen är med. Svenska folkvisor. Allt möjligt. Men musiken är korta snuttar som för handlingen framåt. Och det handlar om Gustav Vasa. Och som sagt, om historielektionerna i skolan var jättetråkiga, då ska du gå på den här föreställningen. Ja, det glömde jag. Det är alltså en teatergrupp i Borlänge som heter Gasbass. Och det stavas precis som det låter, fast med Z. G-A-Z-B-A-Z-Z. Sök där, för där finns det bättre reklamvideos än den här. Jag tänkte bara spela in när jag övar lite grann. Föreställningarna är alltså första veckan i juni. Nu ska vi se. 6, 7, 8 och 11 juni. Vi ses där. Hej då.